Och välkomna tillbaka. Ja. Ja. Oliver bakom kameran. Oliver bakom kameran. Ja, hallå, hej. Oliver bakom kameran. Hej igen. Oliver är bakom kameran. Hej. Oliver är bakom kameran. Nej, jag tänker inte göra igen. Sista. Nej. Sista. Alla på en och samma gång. Oliver är bakom kameran. Oliver är bakom kameran. Ja, hej Sverige. Idag ska vi göra något jätteroligt. Och vad är det? Gröna Lund. Ja. Gröna Lund ska vi ska äta sockervadd och åka karuseller. Och spela och vinna allt man kan. Och ta popcorn. En stor nalle. Kanske en stor nalle. Ska vi inte ta en tyst minut? Bara för hur vacker du är. Nej men. Du är så fin. Okej, en minut kanske lång. Vi tar 10 tysta sekunder för att mamma är så fin. Nu får jag räcka. Ja, men nu var jag färdig. Men vad säger ni? Vi väntar ju bara på Anjo och hans familj. Du, tvillingarna ska ju med. Wow. Va? Dina kompisar. Ja, så vi går och väntar lite då, så drar vi direkt sen. Vad säger ni? Är du peppad? Är du färgen, Rube? Ett rype. Okej. Jag hoppas inte det blir jättevarmt idag, men jag tog med en t-shirt också. Mm. Och då kanske du tänker, skulle inte du sluta med märkeskläder? Jo. Ja, men den här är fake. Oj. Den är bara fin och gullig. Ja, den är mysig, så den är jag bara håller. Att jag är mysig. Nej, det var nog inte det hon menade. Oj, förlåt. Vet du vad vi borde göra? Varje gång mamma och pappa svär så borde vi ha en burk där mamma och pappa får lägga pengar. Och så får ni de pengarna. Nu gör jag affärer med dig. Ja, men jag har ju faktiskt, ni skulle ju få lägga i spargrisarna. Då är jag faktiskt löst. Pappa har inga pengar. Va? Mamma två. Ja, men mamma är golddigger. Men bebisen i magen behöver också. Får vi se när Anjo och de dyker upp då? Kan du ge mig till pengar? Jaha, nu är jag robbad. Nu är jag totalt länsad. Mina briller slingar. Alltså du kommer inte tro mig, men ja, de är faktiskt. Ja, men jag har satt mig på de här också. Va? Alltså jag har typ förstört alla solglasögon jag har. Verkligen alla. Ja, men hur lyckas jag? Jag sätter mig på dem, jag vet inte hur. Nej. De är helt snia, alltså knäckta och vissa saknar sån här... Omdöme. Ja, det saknar jag garanterat. 100%. Är ni redo? Ja! Tack för att åka. Jag är faktiskt taggad. Jag vill inte. Jag har pignat till lite nu. Ja. Är du inte redo? Lever du? Jag lever. Hej då! Tvillingar är taggade. Ja, men så de vill hoppa ut nu. Jag sa nej, hoppa du åker nu. Ja, vi drar direkt. Ja, jag tror det också. Alltså jag är ju dum i huvudet. Det här var ju inget bra val. Alltså det är ju typ 30 grader ute. För er som undrar vart Olivia, hon är saknad. Hon brukar alltid vara med när vi åker till nöjesparker och sånt. Men hon har fullt upp för vår spa-avdelning öppnar imorgon. Så hon är superstressad. Du tar av min tröja. Men vi sänder en tanke i kommentarerna. Be henne lycka till, för hon är heltidsanställd hos oss nu. Och kommer jobba med spa och med huset och allt kring oss. Jag tar av min tröja. Ja, jag tror det är en bra idé att ta av sig tröjan. Men titta, den är inte ens varm i. Nej, men det är jättevarmt ute. Jag kan ta med den. Anjo, de har ju parkerat någon annanstans. Jag ringde ju Gröna Lund innan så vi fick parkera lite på sidan. Men de har ju ställt sig där borta.
Vart har ni hamnat? Jag gick in här, för det här är den vanliga ingången som vi sa att komma till. Det här är inte den vanliga ingången. Jaha, vi ska inte gå in här. Eller vi går in. Jag antar att du vill börja med det här tåget, eller hur? För det går ju, det är lite lugnt, bra uppvärmning, du får upp pulsen lite. Funkar det? Ska vi köra den? Alla som ska med på tåget! Du ska med på tåget! Du ska med på tåget! Du kör tåget! Jag kör tåget! Du kör tåget! Jajamän! Du då? Jättekul! Var det jättekul eller? Vågar inte du åka eller? Nej, det är alldeles för kul för mig. Är du för gravid eller? Jag är hungrig. Är du hungrig? Vi måste åka lite karuseller då. Pontus har för långa ben. Så han kan liksom inte sitta i den. Så han får sitta på den. Hej! Jag skjutsar dig! Ja, är ni som skjutsar mig? Vart ska vi? Hallå, du vet ju! Vet jag verkligen det? Ja! Vart ska vi? Lionel, vart kör ni mig? Till polisstationen. De säger att de kör mig till polisstationen! Hallå! Du var bra kört! Men du var tur, det vart inte finkan för mig. Lurar ni mig att vi skulle till polisstationen? Oj. Nu blir det lite farligare. Nu tror jag blir en nyckelpiga. Oj, där låter farligt. Vågar vi verkligen då? Lite där. Det här blir kul. Nej. Du behöver inte vara orolig. Hej! Hej, hej! Är du med, Pontus? Är du taggad? Så då, är vi redo? Vi är redo! Ja! Bara mitt emellan er. 38. Tyvärr ingen vinst på den här rundan. Bra satsat en ordning. Vi var så nära. Ja, det var nära. Så nära. Två nummer ifrån åt båda hållen. Tror du barnen vågar åka det lilla fritt fall? Ja. Alltså jag tror att Lionel kommer våga och Luna Bell kommer tycka att den är jätterolig om hon sätter sig i den. Okej, vad säger ni? Ja. Litet fritt fall. Är ni på? Ja. Tvillingarna är på. Ja. Då kör vi. Alla lägger på handen. Hej! Är du nervös? Det här kommer gå bra. Är du
kändes mycket i magen. Det måste varit bra för dig också. Men det var kul. Ja. Bra uppvärmning emot de här. Du skulle sett Lionel. Han asgarvade. Var det kul, Lionel? Skulle du skaka hand på att jag inte får åka härifrån innan jag åkt alla de här, förutom den där, den slänggunga, ja. Så släpper och skjuter och allting. Ja. Jag måste utmana min höjdrädsla lite. Det är ett nöje att göra affärer med dig. Ja, men det är det faktiskt. Ja, kom här. Det är ett nöje att göra affärer med dig också. Ja, tack detsamma. Men nu kör vi lustiga huset. Nu ska vi åka Monster som är en sån här berg- och dalbana där man åker under rälsen. Och jag älskar ju berg- och dalbanor. Och jag har aldrig åkt den här, så jag vet inte alls vad jag ska förvänta mig. Men Jonna får inte åka, hon är gravid. Han är för feg. Ja, jag vet inte fan om jag åker alltså. Lisen åker. Jag åker. Oliver åker. Ja. Du som inte vet vad det heter åker. Jag åker. Ja. Jag åker. Vet du hur man håller en kamera? Ja, för fan. Nej, men det här var bra. Var det bra? Är jag ens i bild? Ja. Eller är jag suddig? Oliver, kan du kolla så att jag ens är i bild? Nej, men det här var ju kul. Men man måste ju tejpa händerna när man ska hålla GoPro. Men det var bra känsla i den. Det var en bra berg- och dalbana. Hur många gånger åkte du då? Två. Du åkte två gånger? Jag åkte två. Ja. Jag bara körde runt. Det är bra, det är fan. Bra jobbat ändå. Vad ska vi åka? Vad gör ni? Vad ska vi åka nu? Äta mat. Äta mat. Nej. Inte. Nej. Nej.
Det finns ingen pepperoni pizza. Va? Ingen lasagne heller. Nej, jag skiter i att äta. Jag drar ifrån det. Nu är vi vid något som heter Kvasten, och det är en ny slags karusell ni aldrig åkt. Vi har åkt många berg- och dalbanor, men vi har aldrig åkt någon som är under rälsen. Så ni får följa med in och känna på det. Det är absolut inget farligt, men ni får känna så att ni tycker det känns okej. Men jag hoppas att ni vill prova. Okej? Okay? Jag vill åka nu. Musen? Vi ska trulla musen sen. Ja, men du får ju åka med mig. Ska jag sitta och pussa på dig hela vägen? Lionel var lite för kort, så han är inte jätteglad. Vet du vad han sa? Jag glömde stå på tå. Och så sa han, jag vill att de ska mäta igen, men jag sa, men det är helt omöjligt att de skulle kunna gå på att du har vuxit så mycket. Vad modig du var. High five. Och dig ska vi hitta en bra karusell till sen, jag lovar. Tummis. Tummis, vi ska hitta en jättebra. Vi försöker leta lite var Lionel kan åka. Det är inte så mycket, han är en längd som är väldigt svår. Ja. Men vi har sett något som heter bläckfisken. Ja. Men nu ska jag börja att åka en av de här höga. Och först ut är katapulten, för den känns lättast. Det blir liksom en av tre då, ja, tänker du? Ja, den skjuter lite upp och ner. Ja. Sen går jag på Ikaros och sist tilt, som ska vara den värsta. Ja. Och sen så ska jag ha någonting tillbaka för att jag gör det här utav dig. Ja, du kan få en liten puss eller något. En rejäl puss. Jaha. Oh my god, jag ångrar mig. Jag hoppar av. Det kommer gå bra. Alltså, fort uppåt. Fort uppåt. Inte sakta uppåt. Nu hänger jag inte, vänta, ska du... Ja, men det här var alltså värre än vad man tänkte innan. Alltså jag ja, jag är också lite. men den var jätterolig. Men jag vet inte alltså hur jag kommer klara fritt fall och Ikaros när det redan är lite där. De är ju värre än det här, och de är högre också. Ja, det är både högre. Tyckte du det var högt upp, högst upp? Jag kollade rakt in i GoPro'n. Vi har lite dåliga nyheter för Lionel. Han kan inte åka bläckfisken. Inte slänggungorna. Men... radiobilar. Vi får muta med det. Så alla får vara med på att nästa åkattraktion är Lionels. Det är The Giggo. Ja. Så vi kör den då. Bilarna. Okej. Okay. Radiobilar. Yes. Du vet, det kommer ju bli vev om dina barn kör in i minarna. Ja, jag vet. Och tvärtom. Jag tror det. Det är då. We'll be right back.
nu är det dags att åka insane. Folk säger att den här ska vara alltså läskig. Men alltså, jag har svårt att känna att den här typen av karusell är läskig. Utan det här liksom gör jag utan att blinka. Liksom. Jag kan åka 10 varv om det är så. Eller det här kanske jag får äta upp. Så här, men jag har svårt att tro. Men jag blir gärna överraskad. Alltså 100%. Men jag har svårt att tro att den ska vara läskig. Vad tror du? Ja. Men så tycker det är värre att åka alltså, fritt fall och bli släppt. Alltså inget kommer ju vara... Hej. Jag kommer aldrig mer åka fritt fall. Jag har också svårt att tro, men det ska bli kul att prova. Lisen, du åker. Jag har åkt den här förut. Du åker. Pontus! Han åker inte. Han åker. Nej, men vad fan, ska ni inte åka? Nej, han vågar inte. Pontus! Kom nu. Jag vågar inte. Jo, men kom nu. Jag vill inte. Jo. Du har ingen vilja det här. Jag har köpt sockervar. Hej. Jag vill inte. Jag vågar inte. Nej, men kom igen nu. Utmana dig själv. Pappa vill inte om han vill. Ja, men tycker du inte han är lite feg så här? Du behöver backa utan dina barn. Ja. Det ska du inte åka på riktigt. Behöver pappa åka? Nej. Behöver vi inte åka? Du och jag åker. Ja, vi åker i alla fall. Jag ska äta sockervall. Än så länge. Vad hände? Det var det jävligaste jag åkte i mitt liv, tror jag. Alltså. Eller det säger jag efter många. Men det här var alltså... Jag stod och hånade den lite innan. Varför folk säger att den kan vara så brutal. Men alltså, att bli snurrad samtidigt som du släpps, alltså i den kraften. Men alltså, du gillar ju inte den där typen av karuseller som snurrar och liksom åker. Men det var ändå kul alltså, men det var som en häst jävligt sparka med ryggen alltså. Nu ska vi till Ikaros, så det blir ju inte bättre. Ja, den är ju bästa. Jag vet inte vilken av Ikaros eller Fritt fall som är värst alltså. Du vet, jag tror du kommer vara ensam och åka den här. Nej, Lisa är nog. Nej, hon vill inte säga. Du åker. Jag vill inte heller. Så jag hade åkt, men tyvärr du har gjort mig på smällen så jag kan inte. Du åker. Ska jag? Du får ställa upp alltså. Nej, men vi drar oss. Det är ingen annan som åker den här, så jag går in ensam på riktigt. Du gör det? Ja. Modigt. Vänta. Är du seriös? Ja, men det är ingen annan som kommer åka den. Ska du åka den ensam? Ja, det är ingen som vågar åka den. Lycka till. Tror du jag vågar? Ja, du ser han vill åka. Jag vet att du vill det, men någon får inte det. Jag vill säga, hoppas vi ses igen. Ensam också. Hur kändes det då? Var det läskigt? Nej, det var en sjuk upplevelse. Speciellt när det hängde liksom. Och det hängde ett bra tag. Innan det släppte liksom. Give me five. Pappa Klara. Jag trodde det var vi.
Jag vinner aldrig på såna här jul alltså. Så jävla pinsamt att jag trodde att jag vann. Ja, men det är pinsamt att jag stod, men jag stod innan där och bara, åh, jag vann. Och så står jag bara, vad får jag välja? Och de bara, nej, du måste ha 400 poäng för att få någonting. Jag bara, ja. Vi var ju alla, vi var ju kollektivt dåliga där. Ja, det var det. Hur mycket betalar du? Nej. 200 spänn. Du tar 200 spänn och du torskar på det där sättet. Du får köpa alla brickor. Vill jag åka hem? Ja, jag förlorar igen. Jag visste ju inte ens när man på. Nej, det fattar inte jag. Nej, jag suger på det här. Ska vi dra hem i sen? Ja, skit i det där. Nej, det här är ju signal... De fick de några! Ja. Fick inte du en liten mus? Du får ju så mycket grejer. Du, det här är startsignalen att man ska hem. Jag skulle egentligen åkt fritt fall också, men det känns som ni är ganska färdiga. Det blir jag som får säga hej då till er, för Jonna har följt upp med barnen. Nu är det kaos. Det är verkligen när energinivån går under, då... Det gråts åt allt, det skriks åt allt, ingenting är bra, men ni som har barn vet ju. Oj, här kommer Ari. Hur tycker du det där går? Du kan be mig att öppna istället. Fråga snällt. Hejdå! Snällt? Tack. Öppna tacken. Nej, men vi hann ju åka väldigt mycket i alla fall. Tyvärr inte allt. Jag hade velat åka några till och jag hade velat hinna med fritt fall. Men Jonna höll på att få slaganfall om jag hade hängt kvar längre på Gröna Lund. Men vi ses i nästa video. Det var riktigt kul i alla fall, eller hur Oliver? Det var jätteroligt, jag är supernöjd. Men jag är lite ledsen att du svek med Ikaros. Ja. Men jag gillar dig ändå. Det behöver jag försöka. Men vi ses i nästa video, ta hand om er och ha det bäst.